Ja, Martin, det gick riktigt, riktigt bra för dig igår. Ja, tack. Jag är ganska nöjd faktiskt själv också. Vissa situationer känns som att jag kan göra bättre, men i övrigt tycker jag att som helhet så känns det bra och jag är nöjd och så vidare. Har du gynnats av det här taktikbytet att man har gått över till en liten rakare 4-4-2-uppställning? Det kanske jag har gjort. Jag vill ju ligga lite mer nära backlinjen och få mycket boll och sådär, så det tror jag att jag har gjort. Och i och med den positionen som, annars så jag låg i någon träningsmatch i den offensiva rollen och det är lätt att man får ta mer löpningar där utan boll och så vidare, och det är inte riktigt, jag vill ha dem på fötterna och sådär, så jag tror att det har gett mig fördelar så. Det man imponeras av, det är ditt lugn, att du vårdar bollen och är liksom, känns aldrig att du blir uppjagad och tycker att det är en jobbig situation. Ja, den har jag hört, många har sagt det, och det som jag sagt tidigare också, att jag tycker att det är ett nyttigt att ha en spelare i laget som kan ta och lugna ner och låta laget andas. Och jag tycker det har saknats även i det tidigare när jag spelat i Enköping och så, och försökt tagit på mig den rollen då, men och sen vet jag inte, ibland kan det vara en nackdel också att det blir lite för lugnt ibland. Man kanske ska slå bort bollen istället så tar jag in den, och det kan bli lite farligt, men det är priset man får betala lite. Är det, men som utomstående så känner jag ändå att det är lite märkligt att det är du som nykomling från Enköping som kommer ner och lugnar ner spelet. Ja, svårt att svara på den frågan, men någon ska göra det, och jag är glad att jag har fått tag i det. Att det kanske inte direkt finns någon som är så sugen på att göra det, så då får jag ta den rollen. Jag känner mig hemma i den också, så jag tycker bara att det är stimulerande. Och sen att jag flyttar på bra när jag har gjort det, så då är det bara att fortsätta med det. Så. Och för du har ju hamnat i ett fack nu. Du är en av de långhåriga småkillarna från Enköping som har kommit. Men du är ju rutinerad fotbollsspelare ändå. Jag är ju 25 och fyller 26. Så. Men det är väl alltid gott att få höra att man ser ung ut. Men kan det vara en fördel från dig liksom, att du har kommit med Sebastian som är väldigt ung så där, att du inte får något tryck på det, att du är liksom ny från Enköping, då ska man typ inte, man ska vara up and coming. Jag känner ju inget tryck på mig heller, utan jag går ut och kör, spelar mitt spel och kan slappna av på det sättet, så det hade kanske varit värre om man hade spelat i någon, ja, kommit från någon annan liga eller någonting och värvas för någon miljon eller någonting, och då blir det ett annat tryck på en så sagt. Men jag tycker ändå, ja, man kan bara behålla lugnet och sådär, så känns det, ja. Men nu måste man säga, när man är 25 och ska fylla 26, man har kommit till, visst att du har spelat i Allsvenskan tidigare med Enköping, men att man kanske skulle ha gjort det här klivet innan till Allsvenskan, att fan, det här borde jag gjort för 5 år sedan, eller kanske inte ditt fel? Nej, den där frågan har fått så mycket nu så jag orkar inte svara på den längre, tyvärr. Nej, då ska vi byta och se, blicka framåt nu. Du fick ju mer smakare antar jag. Och vad tror du kan tillföra och spetsa till ytterligare? Ytterligare så... Det är ju klart att man kan följa med mer offensiven och sådär. Igår så hade vi pratat tidigare om att vi skulle stänga centralt och hålla positionerna väldigt mycket. Så jag var ju knappt med någonting. Jag rörde mig nästan aldrig ovanför mittcirkeln i stort sett. Och det är väl det som jag kan bidra med mer. Annars tycker jag att det även är viktigt att ha... Det är så vi vill ha det också, att den ska ligga kvar av oss mittfältare. Och jag trivs med att göra det också, så vi får se. Jag kanske hänger med lite mer offensiven, det är väl det jag kan bidra med. Är det samma Martin Andersson som vaknade upp i morse, eller har det blivit några centimeter längre efter framgången igår? Du hade ju ställt in kameran lite lägre innan vi började, så nej då. Nej, jag känner mig som vanligt, så det är inga problem. Är det en farlig grej annars där, att man kommer och man gör succé, eller att man kan bli lite... Ja, lite stor. Ja, det kan det nog vara. Det gäller hela tiden att visa att man vill vara med och köra på träningen och inte slappna av. Så visst tror jag att det kan vara det. Men jag känner som sagt, det känns bara roligt och det är bara att fortsätta köra.